Jag vill att ni svär på att det inte är ni. Räck upp handen och säg efter mig. Lägg av. Räck upp händerna för fan. Inte nu. Och ställ er upp. Ställ er upp. Räck upp händerna och säg efter mig. Att vi inte har knullat med Sara Hamrell. Att vi inte har knullat med Sara Hamrell. Det har vi allihop. Nu, jag menar nu. Håll käften! Räck upp händerna och säg efter mig! Jag behöver ta en grogg. Är det fel på den du har? Har. Den är slut. Emellan. Sara är på smällen och jag vill veta vem som har satt tårna. Det är så konstigt att någon av dem skulle hitta dit. Erik! Han har ju för fan karta och kompass. Fan, nu får du ge dig. Håll käften! Räck upp händerna och säg efter mig. Att vi inte har knullat med Sara Hamrell. Det som är meningen, unga dam, det kallas för jultradition. Men det är ju samma som förra gången. Bandar det om det är så viktigt? Man bandar inte kalanka.